fasen. Andersson i mål! Djurgården tar ledningen i nummer ett överläge. Axel Andersson. Kriger, Liss, Kevin Karlsson i mål! Det är 2-0! Djurgården får utdelning igen i nummer ett överläge. Och Kevin Karlsson gör sitt lycka. Han har bra fart. Försöker att plocka en puck och lyckas! Jekko Pekka reducerar för här. Larsson in framför, där kommer Ben. Och pucken är mål! Det kvitterar till 2-2. Ungren är stark på puck. Liss på andra sidan får också passningen. I mål! Olle Liss! 3-2 Djurgården! Han sliter. Vilken backcheck. Ser att det brinner i knuten att ta den. Johansson passar vidare.